Okej, nu står vi på skjutbanan och jag ska köra en av mina favoritövningar. När jag tränar så försöker jag göra det med jaktliga förtecken. Tänker man in i situationer som jag kan hamna i under jakt och försöker jag använda dem när jag tränar. Och den här övningen den går ut på att skjuta snabbt men med precision. Och för den behöver jag en luftgevärstavla. Det kan vara vilken måltavla som helst, men jag använder luftgevärstavlor därför att de är lagom i målområde. Det är ungefär det träffområdet jag har på ett rådjur, ett dovilt, ett litet vildsvin. Så jag ska hålla mina kulor innanför det. Innanför ettan om man säger så. För att det ska gällas tycker jag. Det andra jag behöver ha det är en shooting timer som jag laddar ner. En app som jag laddar ner. Det finns en mängd olika att välja på. Både till iPhones och Androider. Och vad de gör det är helt enkelt att de klockar mina skott. Så vad jag gör det är att jag startar timern och efter en slumpmässigt vald tid så kommer det ett beep. Då går jag upp och skjuter mina skott och dessförinnan har jag stått i säkert läge precis som jag står på pass. Och så går jag upp och skjuter mina skott och så får jag mellantider och sluttider och så vidare. Och en tid som jag tycker är intressant det är ju hur lång tid det tar från det att pipet kommer till jag får iväg mitt första skott. För det hänger ju dels på träning men det hänger ju också på vapnet. Hur säkringen funkar och hur kolven är stockad och hur bra anläggningen stämmer med kikarsiktet eller rödpunktsiktet eller vad jag nu använder för någonting. Och där tycker jag att man ska kunna ligga under 2 sekunder. Mitt mål är att från pipet kommer ska det första skottet vara på väg innan 2 sekunder har gått. För varje tiondel jag kan spara på ett trångt pass, desto större chans har jag för att det ska bli ett lyckat skott, helt enkelt. Okej, vi tar och kör en sån här skjutning får vi se. Då laddar jag med 4 skott i min Saur 303. Nu går det ju 6 skott i den, men som många andra inte har kapacitet med 4 skott i sina vapen så skjuter jag 4 skott. För det, man kan ju ha en tävling med kamrater. Eller ja, och så är det ju ofta att man inte skjuter mer än 4 skott. Va? Så att vi kör det. Vi får se. Startar jag timern där. Vapnet säkrat. Står och funderar på om det ska komma något vilt. Så. Får vi se här. Om du syns på mobilen, gör det kameramannen. Ja. Då har jag använt 4,65 sekunder för att skjuta de här skotterna. Jag hann inte få iväg dem innan 2 sekunder, det tog 2,01 sekund. Och så ser man då. Men det räcker ju inte bara att skjuta snabbt som sagt va. Vi kan ju vara helt eniga om att precisionen är egentligen viktigare. Så nu går jag fram och så räknar jag ihop hur många poäng jag har fått ihop. Och så dividerar jag de poängerna med tiden. Och så får jag fram en koefficient. Och ju högre den koefficienten desto bättre är det. Och då är det ju en avvägning där. Skjuter jag väldigt snabbt, då riskerar jag ju att skjuta sämre. Och skjuter jag med riktigt god tid på hur man skjuter precision får jag kanske många poäng. Men då får jag ju lägre, en högre sluttid. Så hela övningen går ut på att jag ska skjuta som sagt var med snabbhet och precision. Sen tycker jag det är en bra övning att jämföra olika vapen. Halvautomat till exempel. Behöver jag inte lägga tiden på att göra några repeteringar utan jag kan ligga kvar i anläggningen hela tiden. Jag kanske funderar på att skaffa ett nytt vapen. Kan jag låna ett likadant, gå ut på skjutbanan, testa det. Kanske ett nytt kikarsikte jag funderar på. Eller bara tävla med kamraterna. Okej, det var dagens tips.